Oh, thank you. Yeah, man. Okej. Jag hämtar en blodklippare. Ja, så är det väl. I think he's dreadfully boring, so he's dead. Yes. Yep, han kan ju också. Yep, det verkar bra. Så, fyra är de soulbondade då? Det var två soulbondade. Yep. Annars hade de två släppt förut. Jag tar fyra till. Okej, okay. Ja. Då kör jag den här då. Ja. Du har tre kort på handen. Ja. Sweetness. Kör. Yep, exit. Yep. Här ska de ha ju visserligen vara antoppade. Så fyra... Ett och sju. Yep. Det var nästa. Kommer tredje duressen. Där kom den, ja. Kör. Betalar tre tappar mot en distrikt. Jag tänker att Pajken ger first strike och plus efter snart varje fartplan. Ja. Ja, det är bara köra på. Block på den. Ja. Då där var bara två här, ja. Nio. Jag går ner på åtta. Ja. En beast. Ja. Bring to the party här. Ja. Så här kan offra den där för att skjuta på fyra. Det är ju rätt mycket. Jag drar en dreadbar på honom. Det får bli jävligt. Ni tar kvar. Och en Olivia. Kör. Ja. Det här verkar ju så här. Det är de här ungdomarna du har gjort. Ja, ja. Ja, jag drar på full patte. Ja. Så det blir fem. Ful. Kör. Yes. Han får inte blocka. Nej. Jag tror att det är en sån här. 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 Jag tror att det är en s
Kul på 5. Kör. Det är kul om någon, därför kör du. Inte lämnt.